Räven. Ja, det är räven. Duktig hund. Detta är räven, ridhund. Åsnan. Ja, duktig hund. Det är åsnan. Ridhund. Detta är åsnan, ridhund. Igelkott. Ja, duktig hund. Det är igelkott. Duktig bebis. Detta är igelkott, duktig hund. Grodan. Ja, duktig hund. Det är grodan. Duktig bebis. Detta är grodan, ridig hund. Zebran. Ja, duktig hund. Det är zebran. Ridig hund. Detta är zebran, duktig hund. Lejonet. Lejonet. Ja, duktig hund. Det är lejonet. Ridebåge. Detta är lejonet, duktig hund. Lille skutt. Ja, duktig bebis. Det är lille skutt. Ridebåge. Detta är lille skutt, duktig hund. Elefanten. Ja. Det är elefanten. Ridebebis. Detta är elefanten, ridhund. Slingbenet. Ja, duktig hund. Det är slingbenet. Ridebob. Detta är slingbenet, duktig hund. Trollet. Ja, duktig hund. Det är trollet. Ridenamma. Detta är trollet, duktig aldrig.